Sen Luna Bell föddes så har jag alltid intresserat mig i barnkläder, leksaker, alltså saker som har med barn att göra överhuvudtaget. Och bara, nej men jag vill verkligen öppna någonting. Men jag har aldrig liksom känt så här, men det där är min grej. Men nu, jag har hittat det. Det jag tänker är att jag vill ha ett klädmärke som ska vara alltså exklusivt. Jag är så spänd på att öppna min egen webbshop med barnkläder. Det ska vara lite finare, men man kan ändå använda det till typ vardags. Mm. Fattar du? Mm. Jocke kommer faktiskt inte ha någonting med det här att göra. Och det är inte för att han är ointresserad, utan det är för att jag vill nu ha någonting som bara är mitt. Det ska vara uppklätt, men ändå till vardags som man vill. Och då vill jag att det ska kosta lite mer. Mm. Jag vill ha någonting som är Jonna och inte Jocke och Jonna. För att det är viktigt att ha liksom grejer tillsammans, men sen är det också viktigt att ha sina intressen. Så Jocke har sin bil, jag har min shop. Första steget är att du kommer på ett bra namn. Mm. Det är väl det bästa? Ja. En Daniel behöver man i allt man gör. Alltså han måste vara med, så är det bara. Så han får jättegärna vara med på det här tåget. Sen kan vi kanske börja lite smått med att bygga hemsidan. Sen beställa några prover. Beställa prover. När han är seriös, då är han alltså superbra och bara okej, det här och det här, det här behövs. Du fixar det, jag fixar det. Men först beställer vi kanske kläder, återsäljare eller vad det heter. Och sen efter ett tag kanske vi öppnar en butik. Jag tycker väl att gulliga barnkläder ska vara, jag vet inte, men det ska vara, de ska vara söta och de ska vara mjuka. Det ska vara liksom, men det ska vara bra kvalitet. Jag gillar söta kläder, ja. Man kan ju börja göra klart allting, så att börja förbereda. Man behöver inte börja anställa folk så eller ha kontor nu, utan man kan göra klart hela grunden. Mm. Och ha kontakt med alla leverantörer och åkt och kollat. Mm. Och sen så kan man, när det väl gäller så trycker man på knappen bara. Om det nu är inför sommaren, liksom nästa sommar. Ja men exakt, precis. Ja men då hinner vi väldigt mycket också. Japp. Jag är så taggad. Jag har kommit på ett namn som jag inte tänker avslöja exakt nu. Men alltså det här kommer bli underbart. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.